För bara en liten stund sen så tog TV-Sverige egentligen ett nytt kliv för Lars Lerin, en älskad vän till oss, har vann 2 kristaller. Årets TV-personlighet och årets någonting program. Här är hans kille junior först. Och Lars Lerin, underbart! Spektakulär, underbar ut. Lars, vad är det som händer här? Grattis, Lars. Grattis, Lars. Ja, vad roligt. Sätt dig ner. Alltså, det här är så oklart när man inte har följt den här serien, så undrar man vad är det här? Nej, men det här är inte helt, helt olikt klanen Wahlgrens kanske. Men, vi ska ju prata om programmet givetvis, men först Lars och Junior, grattis. Grattis själv. Ja, det finns en historia i det här att jag och Fredrik var med och utvecklade. Vi ringde dig och det tyckte jag ändå var väldigt roligt. Jag tror det var jag som ringde dig och sa, fan du borde jobba med TV, Lars. För Lars är ju, det krävs ju ingen presentation egentligen, men du är en mycket känd konstnär. Och då sa du, ja ni får väl komma till museet så får vi diskutera om det går att göra TV. 3 minuter innan jag anlände till museet så tänkte jag måste ringa dig ändå för att avisera att vi är på gång. Och då säger jag, hej Filip Hammar här, när du svarar. Så här, vi är bara 3 minuter bort nu. Och då säger du bara, åh herregud. Ja. Som du att du hade ångrat dig. Vad sa du? Du lät oerhört pressad då. Ja, alltså när ni kommer vet jag, så får den ju liksom skärpa sig. Ja, men du åt mycket tårta minns jag, för du ville få upp sockernivån kanske. Så. Ja, det behövs liksom i sådana tillfällen. Men var det ett stort steg för dig att besluta dig för att liksom gå med på den här frågan från oss? Ja, alltså, varför, alltså du förstår att jag är så där, varför inte? Det är väl kul att prova på nya saker och så är det och gå emot sina rädslor överhuvudtaget. Så jävla rätt att du gjorde det, för man säger svenska folket älskar Lars. Ni måste titta på den här serien. Ja, ni måste verkligen. Ja. Ni har ju inte alls tittat på det. Nej, är det Kanal 5? Ja, det är Kanal 5. Det här är ju lite målbilden för er. Ja, sa jag ja att det är Kanal 5? Nej, det är SVT. Ja, såklart. Men det är 1 miljon tittare, det är en supersuccé. Och så här kan man också tänka visuellt då för att det ska bli... Jag tänkte, Junior kör ju en annan stil här. Den är helt otrolig. Grattis till dig också, Junior. Ja, tack så mycket. Vad är det för någon slags style du kör ikväll? Ja, idag är lite som jag hade som hovt som kron på mig. Aha. Som typ karnavalisk, som jag är jätteglad. Vi som vinner till så jag tycker så underbart idag, så bara fest ikväll. Mm. Och det här är Avatar som jag hade för programmet, som jag hade klippat gräs hos mig. Är ni extra kära en sån här kväll? Mm. Alltså, vi hinner inte tänka på så mycket på det där, förstår du. Och det är inte i vanliga fall heller i och för sig. Men det är ju alltid roligt att ha med sig. Det finns ju ett tydligare släktskap i er klädsel, kan man säga. Att ni, för ni shoppar ni ihop exempelvis? Nej, inte sådär. Hon shoppar inte så mycket längre. Alltså. De gör ju hyggligt mycket ihop ändå. Ja, det gör det. Men jag tänker, shoppar ni ihop? Det känns inte så riktigt som att det funkar. Det är helt olika butiker. Jag är inte intresserad av att shoppa överhuvudtaget. Så Junior bestämmer ju lite grann vad heter jag ska på. Heter du Junior? Ja, det heter gulligt. Jag också. Ja. Då tycker jag som lite... Jag visar mig annorlunda. Som lite konstigt person. Som jag visar mig. När jag klär av mig som lite konstig. Men nu är jag lite, inte så mycket bekvämt. Det som kom in i mitt rum på det. Om vi bara ska...